Men låt oss snacka nu lite grann om kopplingen mellan corona och djur. Vi har hört att kattdjur kan drabbas av corona. Men forskningen visar nu att det är fler däggdjur. Och vi har med oss nu Kerstin Lindblad To, som är professor. God morgon. God morgon. God morgon. Och du är en av forskarna bakom den här upptäckten. Vad kan du lära oss? Ja, vi har tittat på arvsmassan hos mer än 400 djur för att se vilka som har risk att få coronaviruset. Och då har det visat sig att många olika apdjur har riktigt hög risk för coronavirus eftersom de liknar människan. Och det är naturligtvis besvärande eftersom många av de här djuren är utrotningshotade. Mm. Apdjur, men även en del husdjur, va? Vilka har man sett när det gäller husdjur då? Ja, katter är väl de husdjuren som har mellanhög risk. Men även olika boskapsdjur har också mellanhög risk. Och även andra icke-husdjur som delfiner och hjortar till exempel har också hög risk för covid. Blir djuren sjuka på ungefär samma sätt som oss människor, eller vad är skillnaden där? Ja, vi vet inte jättemycket om det, men de tigrarna och lejonen på Bronx Zoo i USA som fick covid, de hostade i alla fall och liknade på det viset människan, kan man väl säga. Men de har kryat på sig och blivit friska här, igen. Du sa att apdjur då finns det, och många är utrotningshotade och sådär. Är det ett allvarligt hot, tror du, mot arter? Ja, det tror jag. Det är både om man tittar på zon och så vidare, så är det väldigt viktigt att vi skyddar djuren där. Men även ute i naturen så skulle det ju kunna bli stora utbrott där också. Hur vet man någonting om corona eventuellt kan smitta mellan djur och människa och omvänt också, så att säga? Man vet ju att det finns många coronavirus i fladdermöss. Men det är inte riktigt säkert hur de har sedan förflyttats mellan fladdermöss och människor. Det är inte säkert att fladdermöss var de som hade corona först. Men man skulle kunna tänka sig att till exempel hjortar har överfört. Så att det är nog viktigt att akta sig både för smitta från människa till djur och från djur till människa. Ja, så är det. Det är verkligen en ny dimension då också. Ja. Vi följer utvecklingen kring detta. Tack så mycket för att du var med. Mm.